Då ska vi titta på exempel av brott mot allmänhet och stat. Och här handlar det alltså om att det inte i alla lägen måste finnas ett tydligt brottsoffer eller så, utan det finns också då bestämmelser i lagen som syftar mer till att upprätthålla någon form av lag och ordning och trygghet i samhället och se till att undvika situationer där någon kan komma till skada exempelvis. Och mordbrand är ett sådant exempel. Brottsbalkens 13 kapitel 1 paragraf. Om någon anlägger brand som innebär fara för annans liv eller hälsa eller för omfattande förstörelse av annans egendom, döms en mordbrand till fängelse. Lägst 2, högst 8 år. Om vi studerar lagens rekvisit här då, objektiva rekvisitet, så ser vi att det räcker att det är fara för annans liv. Det behövs alltså inte att någon annan människa dör i det här. Även om det är mordbrand, och vi har ju lärt oss av studier av rekvisiten för brottet mord att det handlar om att en person dödar en annan person. Men i det här fallet så räcker det alltså att det uppstår fara för att man ska kunna dömas för mordbrand. Hur är det då om någon faktiskt dör i branden? Ja, då kan man ju dessutom då dömas för mord alternativt dråp, för då uppfyller man faktiskt rekvisiten för de brotten. Och det här har att göra med också, ska vi veta då, att mordbrand är ju ett uppsåtsbrott. Det krävs alltså att man har uppsåt att elda ner den här byggnaden eller så. Och därför så är det ju då uppsåtsbrotten mord alternativt dråp som också kan bli konsekvensen utav det här. Om vi tittar på brottet allmänfarlig vårdslöshet och försöker förknippa eller koppla det till det vi pratade om mordbrand här alldeles nyss, så ska vi se att här skiljer det sig då åt i det här subjektiva rekvisitet. Här handlar det alltså inte längre om ett uppsåtsbrott på det sättet, utan det räcker med vårdslöshet. Precis, det var ju det som står här. Allmänfarlig vårdslöshet då, den som genom oaktsamhet orsakar en brand som vid uppsåt skulle dömas för mordbrand kan istället dömas för allmänfarlig vårdslöshet enligt brottsbalkens 13 kapitel 6 paragraf. Inget citat här, utan en sammanfattning av det här lagrummet. Exempel då, om jag är stressad till bussen, återigen, och glömmer att slå av spisen, så det uppstår en brand, då kan jag alltså dömas för allmänfarlig vårdslöshet. Konsekvensen blir ju kanske densamma, att huset brinner ner, och man kan tycka att det då borde vara mordbrand, men det skiljer sig alltså till det subjektiva rekvisitet. Inte längre uppsåt, utan det är bara av vårdslöshet i det här fallet. Om någon omkommer i den här branden så kan man då dessutom dömas för vållande till annans död. Det handlar ju inte om ett uppsåtsbrott här, utan vållande till annans död är ju också då ett brott som handlar om vårdslöshet.